Hej, jag heter Kristina Zetterström och jag jobbar i bussyrket sedan 2013. Tidigare har jag jobbat inom industrin, handel, vården och inom konstvärlden. Att köra en buss, det tycker jag faktiskt är lättare än att köra bil, för du har uppsikt över allting. Det roliga med jobbet är att det är ett så otroligt varierande och roligt yrke. Du träffar människor och man får verkligen feedback för det man gör. Så alla kvinnor, sök det här, för det behövs kvinnor i yrkestrafiken.